Det här är Erik. Vi står och pratar om Eriks gitarr som han fick i födelsedagspresent. Som ska nu idag få följa med in till juryn. Ja. Och det ska ju du också såklart. Ja, precis. Hur känns det då? Nej, det känns roligt faktiskt. Det ska bli väldigt kul. Jag har alltid liksom velat göra det, men jag har aldrig gjort det. Så det ska bli kul att liksom, utmana mig själv lite. Jag heter Erik Persson. Jag är 17 år gammal och bor i Bollebygd. Mitt motorintresse är väldigt stort för mig. Jag tycker det är väldigt roligt med allting som låter och pyser och ryker och sånt. Jag tycker verkligen att motorintresset och musiken, alltså, det passar verkligen in med varandra. Det är mycket roligt att åka, man har en bra låt eller hör en bra låt på radion och liksom bara kan veva ner rutan när det är lite sol och ta på sig glasögon och sticka ut handen genom rutan. Ja, den heter Doris, va? Idol har alltid varit en dröm för mig, för att liksom jag har alltid kollat på den ända sedan jag var liten och tänkt, åh, jag vill också vara med där och stå där och sjunga av alla och åh, mycket tjejer de får och sådana där grejer, du vet. Men vad, hur skulle det kännas att få en guldbiljett då? Typ som en sån 940 turbo med svettstiff. Det har varit asnice. Så det hade varit så nice. Det hade varit så nice. Ja. Du, här får du kramen. Stort tack. Lycka till. Tack. De är redo för dig nu. Ja. Är du redo nu då? Ja. Nu gör vi det här. Ja. In och ta den här turbon. Jag är en sån som älskar att göra människor glad. Det har varit asroligt att se alla människor glada när jag är ute och sjunger. Och liksom att de diggar det jag gör liksom. Hallå. Att liten epa-raggare från Bollebygd kan göra det här med liksom. Vad heter du? Jag heter Erik. Härligt. Hur gammal är du? Jag är 17. Har precis fyllt 17. Okej. Yes. Har du några musikaliska förebilder som du gillar? Jag kör epa, va? Ja, ja. Så jag gillar ju lite rock'n'roll och lite dansband och sånt. Gud, vad härligt. Ja. Vad tänkte du spela för oss här idag då? Är jag en riktig rock'n'rollare? Jag blir Utan dina andetag med Kent. Oh, oj, den är fin. Ja, den är fin faktiskt. Jag tycker också om den faktiskt. Vi kör. Yes. Jag vet att du sover. Känner värmen ifrån din hud. Bara lukten gör mig svag. Men jag vågar inte väcka dig nu. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och genomskinligt då, det blir jag utan dina andetag. Det blir jag utan dina andetag. Bravo! Fint! Tack, fint! Man liksom älskar dig. Ja, det är helt underbar. Ja, tack. Mm. Och det var verkligen väldigt fint när du sjöng den här låten. Tack. Det kändes oerhört genuint. Ja. Det känns som att det verkligen kom direkt från ditt hjärta. Ja, tack så mycket. Jag älskar dig, så jag röstar ja. Mycket bra. Tack. Jag älskar dig också, så jag röstar också ja. Ja, tack. Ja. Jag säger samma sak. Jag tack röstar också ja faktiskt. Tre ja, Erik. Tack så jättemycket. Det är inte alla som får tre ja. Nej. Det är väldigt få som får tre ja. Tack så jättemycket. Vi ses i Stockholm. Ja, tack så jättemycket. Lycka till. Tack. Ja, det ska jag. Ha det så bra. Ha det bra. Ut och fira nu. Jag kan säga att jag fick en tår i ögat redan på introt. Ja, men jo, jag kände lite vibbar av tårar här på vänster sida. Det är lite fuktskadat. Och nu är den nya juryns första dag i Idol över. Wow. Och de verkar nöjda. Så sämsta det.